För Guds ansikte så är vi samlade till vigselgudstjänst mellan er, Benita Lindgren och Per Boman. Vi vill dela er glädje idag och vi är här för att höra era löften om trohet genom livet och för att be om Guds välsignelse över era liv. Vi ber tillsammans. Herre, tack för den här dagen. Tack för Benita och Per. Och vi ber att du välsignar oss med din närvaro. Amen. Så sjunger vi tillsammans två versar utav En vänlig grönskas rika dräkt. Thank you.
All kärlek har sitt ursprung i Gud. Förmågan att kunna älska är en Guds gåva till oss människor. Att ingå äktenskap, det är en ömsesidig viljaakt. Viljan att bevara och fördjupa varandras kärlek. Viljan att dela varandras liv i medgång och motgång. Att skapa ett hem tillsammans. Att vara trogna mot varandra. Och att utvecklas tillsammans i närhet och lyhördhet för varandra. Äktenskapet behöver vårdas med ömhet och omsorg för att kärleken med Guds hjälp ska växa genom livet. Nu får vi lyssna till Bibelns ord om kärlek. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrivsam och inte upplåst. Den är inte utmanande, inte självisk, och den brusar inte upp och vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt är det, allt tror den, allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och största av dem är kärlek. Då ber jag att ni reser på er. Inför Gud och i denna församlings närvaro så frågar jag dig, Per Alexander Boman. Vill du ta emot Gudrun Benita Irene Lindgren som din hustru och älska henne i lust och nöd? Inför Gud och i denna församlings närvaro så frågar jag dig, Gudrun Benita Irene Lindgren. Vill du ta emot Per Alexander Boman som din man och älska honom i lust och nöd? Ja. Gud, du som är alltings skapare och livgivare, välsigna Benita och Per i deras äktenskap och deras liv tillsammans. Låt dessa ringar vara tecknet för dem på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. I Jesu namn. Amen. Benita, jag älskar dig. Därför tar jag emot dig som min hustru. Jag vill dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Som ett tecken på detta ger jag dig denna ring. Per, jag älskar dig.
Därför tar jag emot dig som min man. Jag vill dela glädje och sorg med dig. Jag vill dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen, det stödjer och skiljer oss åt. Som ett tecken på detta ger jag dig denna ring. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Som Jesu Kristi tjänare så säger jag er, ni är nu man och hustru. Må Gud vara med er nu och alltid i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Det är lite som att planera ett bröllop, tänker jag. Man väljer datum, man bokar kyrka, hotell, festlokal. Och så man inser att det inte går så byter man plats och så väljer man att vara utomhus istället. Hamnar då i händerna på vädret som man inte styr över. Likadant planerar vi i livet och i äktenskapet. Önskar att saker ska bli på ett särskilt sätt och vill ha kontroll. Men så kommer livet mellan barnen, arbetet, hälsan och omständigheterna som vi inte kan styra över utan måste anpassa oss till. Och mitt i allt detta så planerar vi och så försöker vi ändå ha kontroll. Då är det väldigt skönt att inte vara ensam. Utan att veta att man har varandra och både kan tänka tillsammans och stötta varandra. Oavsett om det blir som man har tänkt eller inte. Att ni väljer idag att bekräfta att det är just ni som lever tillsammans och vill fortsätta att dela livets alla vinglingar och upplevelser, det kommer att stärka er, tänker jag. Att ni hör ihop, att ni vill dela livet tillsammans
och tillsammans har barn och uppfostrar dem, det vet vi ju redan. Så att ni idag gifter er, det är ett väldigt naturligt steg. In i ert äktenskap så vill jag skicka med ett bibelord och några tankar. Paulus han skriver så här: er kärlek ska vara uppriktig. Avsky det onda. Håll fast vid det goda. Visa varandra tillgivenhet. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Ni vet ju redan att livet innehåller både goda och svåra dagar. Att uppriktighet ibland är svårt, men också oerhört viktigt. Kom bara ihåg, och det kanske är det viktigaste, att kärlek, att uppriktighet utan kärlek, den kan bli både elak, nedbrytande och rent fruktansvärd. Men att precis som vi läste, uppriktighet och kärlek i kombination, det är av godo, för det bygger gemenskap. Och det vi behöver påminna oss om, det är att det oftast är ett val. Thomas Sjödin skriver en bok som han har titeln Jag lutar åt Gud. Att han tror sig vara utrustad med en resignationssida och en förtröstansida. Hur han väljer att hantera sin inre otro genom att medvetet luta sin kropp åt ett håll som han kallar sin förtröstanssida. Och så skapar han därigenom en vana som landar i kroppen. Att hålla fast vid det goda, visa varandra tillgivenhet och ömsesidig aktning, kärlek alltså, det är ett förhållningssätt och ett medvetet val som skapar en vana. Träna på det och välj att bygga de goda sidorna hos er själva och hos varandra tillsammans med Gud. Då kommer er kärlek också att växa. Och kom ihåg, ni är inte ensamma. Vänner och familj finns där för att hjälpa er. Tveka inte att ta emot den hjälpen. Dessutom så finns Gud där och vill välsigna er och vara med er och bygga er kärlek. Gud vill ju relation. Er relation, människors relation och inte minst allas vår relation med honom själv. Så räkna även med honom, så kommer er relation och ert äktenskap att vara till välsignelse. Inte bara för er själva och era barn, utan för era vänner och kanske hela världen. Vi gläds med er idag och vi önskar er Guds välsignelse. Och nu vill vi också be för ert fortsatta liv tillsammans som äkta par, gifta. Vi ber. Kärlekens Gud, vi tackar dig för denna dag, för dess glädje och dess förhoppningar. Vi ber för det äktenskap som Per och Benita nu har ingått inför dig. Låt deras liv tillsammans präglas av tillit och respekt för varandra. Hjälp dem att utveckla det bästa inom sig. Bevara dem från att i själviskhet skada varandra eller begära för mycket. Och när svårigheter kommer, för dem då närmare dig och varandra. Lär dem att ge och ta emot förlåtelse, tröst och trygghet. Och låt dem i tider av glädje och medgång tillsammans få tacka dig. Hjälp dem så att deras hem får vara en öppen och varm gemenskap. Låt dem dag för dag ta emot glädje och kraft ur din hand. I Jesu namn. Amen. Och vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och ära i evighet. Amen. Herren välsigne er, Per och Benita, och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då får vi lyssna till en sista sång. Take my hand and walk with me. Let me show you what I'm feeling.
true. You're my angel, now I wanna do it all for you. Right here, right now, nothing is impossible. Right here, right now, I'm running on a miracle. I've seen your face and I feel your love, and there's nothing I can do. Får vi se en riktig puss då? En till! Oj, den här kärnan! Åh, den var det! En gång till! En gång till! Det är djungelbefäst. Jag blåser. Jag blåser ner. Du får blåsa underifrån. Om du sätter ner så blåser du upp. Det blir jag inte rätt. Jag blåser uppåt på dem. Då blir det fina bilder. Han gråter nu. Han ser hela tiden. Det är jättesvårt. Uppåt. Det är bra. Wow. Alma, hon kan ju den här. Kan man blåsa? Kan man blåsa? Om hon ställs så där. Här? Men den var ju tur med världen. Lite närmare. Ja, men. Fantastiskt. Det är ju lite häftigt. Nu kommer det. Ja. Det var ju bra. Nej, jag kan man ju den. Ja. Kramas. Jag var där väskan. Ni var på. Ja. Åh. Kom.
Lite. Vad har ni hittat för någonting? Kan ni blåsa bubblor? Du går inte så nära stranden. Lilltrollet.